Det är någonting inuti. Sen så såg vi att det låg någonting inuti och då började vi lista ut att vi skulle öppna upp den där skallen och se vad det var som låg inuti. Ah, där. Dricka ur. En krita. Och en röst. I skallen så låg en krita och en svart röst. Så vi förstår att vi får lägga en röst på någon i lag syd. Ska vi sätta oss ner? Ja. Ska vi gå till lägret? Mm, vi går bort till lägret. Så det känns ganska skönt. Samtidigt som det är nervöst, vi vet ju inte riktigt hur de tänker. Och vi vill ju inte att våran röst ska bli bortkastad. Vi har ju... Det är Lin, Fia och Bonnie på ena sidan. Ja. Mm. Och så har vi Lukas, Emilio och Åsa på andra. Ja, exakt. Och de här tre tjejerna, Lin, Fia och Bonnie, de har ju inget övertag längre i och med att Lin är inte immun längre. Mm. Nej. Och vi har ju ingen aning om hur det gick på immunitetstävlingen idag. Nej. Men vi vill ju supporta den trepakten snarare än den. Tjejgänget. Så det är någon av Emilio, Lukas eller Åsa som vi ska rösta på. Mm. Vi var intresserade av att försöka spräcka killarnas pakt. Eftersom vi vill inte ha starka killar in i sammanslagningen om det blir det. De vi vill ha ut dem. Nej, men det känns helt rätt att försvaga dem. Alltså, ja, vi måste försvaga killarna. Ja. Tjejerna. Ska jag skriva det då? Ja, det är inte så mycket mer att diskutera. Vi kom överens efter en diskussion i laget. Vi alla var medvetna om att vi behöver bryta pakten med Åsa, Lukas och Emilio för att göra lag syd svagare. Det var ett ganska enkelt beslut. Alla nöjda? Ja. Yep.